Måns, premiär Söderstadion, 5 år för Hammarby sedan man senast var i Allsvenskan. Hur var det att få gå in till just idag är stark just idag? Det var helt fantastiskt. Stämningen var otroligt bra och att vi lyckas vinna också känns jättebra. Nanne sa här på presskonferensen, du hörde ju inte det, men att det är väldigt bra att ha en spelare som du som kan springa så otroligt mycket och dessutom kan spela på 4 positioner i offensivt sådär. Hur känns det själv att kunna vara så all around? Jag tycker vi har många spelare i laget som är just all round och vi vill ju bygga en tempostark fotboll, så det är många som springer otroligt mycket och det är något vi jobbar på och tycker vi gör det jättebra idag. Kan du beskriva ditt mål lite närmare, hur det kom till och sådär? Jag får en jättebra passning utav Nahi precis i farten och kan utmana deras back och få en jättebra träff, så det var riktigt skönt att se den gå i mål. Och efteråt när du ser den gå in i mål, då inser att ni leder med 2-0, har tagit grepp om den här matchen redan i första halvlek, du springer ut och firar och ser fansen sådär, vad går igenom dig då? Ja, man hinner nästan inte tänka så mycket, men nu efteråt när man tänker på det och slår 4 efteråt när vi vann matchen, och det är helt otroligt, alltså man blir bara helt rörd egentligen, utan det känns jättebra. Ja, Max är här som tycker att du ska ta det lugnt. En skorpisk kille i laget, eller hur? Ja, det är han verkligen. Han är en härlig kille och det finns, som jag sagt tidigare, så är det jättebra stämning i laget och alla, jag trivs kanon liksom med alla i laget, så det är jättebra stämning. Det är ju Nanne predikar mycket om det här, om att det är viktigt att många som tar ansvar i laget och liksom peppar på, för att han kan ju inte få ut allting hela tiden från sidlinjen. Hur tycker du att det fungerar? Jag tycker det funkar jättebra. Speciellt idag tycker jag vi visar väldigt mycket med kroppsspråk också. Det är kanske svårt att kommunicera, men då visar vi med kroppsspråk att nu ska vi gå in i press eller nu ska vi göra så eller så. Och, som du säger så finns det jättemånga ledare i laget som vill visa och vägen för varandra. Så nej, jag tycker det funkar jättebra. Vad kommer du ta med dig från den här matchen in i nästa match borta mot Elfsborg spelmässigt? Framförallt att vi ligger så pass bra i defensiven tycker jag, och vårt pressspel och vårt tempo i matchen tycker jag var bra, så det får vi ta med oss. Du kommer antagligen få en skön nattsömn och en bra uppladdning här inför Elfsborg, så önskar jag lycka till. Stort tack. Tack så mycket.